Hej, jag har spelat The Callisto Protocol och det är det skräckspel som jag har sett fram emot mest i år. Men är det verkligen så bra som man har hoppats på? Take a look outside. Did you know that they call Callisto the Dead Moon? Glenn Schofields rykte, det växte sig allt starkare när han var med och skapade Dead Space hos Visceral Games. Och med The Callisto Protocol så återbesöker han den här sci-fi-skräckgenren. Och då tillsammans med sitt nya team Striking Distance Studio. Och året är 2320 och protagonisten Jacob Lee, han och sin partner, de transporterar varor i rymden och de får sitt livs chans när de ska leverera en last mellan Jupiters månar, Callisto och Europa. Och när det här skeppet sätter kurs mot Europa, ja, det går inte riktigt som det ska. Det attackeras av terrororganisationen Outer Way och efter en riktigt kraftfull sekvens så kraschlandar de på Callisto igen. Där både Jakob och Outer Ways ledare, de tas till fånga av Black Iron Prisons vakter. Men varför blir egentligen Jakob fängslad här utan en rättegång? Jo, men det undrar han också. Här efter så går det väldigt snabbt. De flesta av fängelsets interner har smittats av en mystisk sjukdom. Och den här sjukdomen, det gör att de muteras till skräckinjagande monster. Och Jakob, han får hjälp av en av de här fångarna att rymma. Och på varsitt håll så försöker de hjälpa varandra att ta sig därifrån. Och vi hamnar såklart i strid. Och de här striderna, de är tunga och utmanande. Samtidigt som Jakob, han är inte någon mördarmaskin som Kratos i God of War. Men han är inte heller lika försvarslös och utsatt som barnen i Plague Tale. Och i klaustrofobiska utrymmen så får vi slåss mot stenhårda monster. Och vi har en elbatong som vi kan mata ordentliga slag med. Samtidigt som vi behöver undvika fiendens attacker, i alla fall i högsta möjliga mån. Och det gör vi med hjälp av styrspaken. Här kan vi luta oss åt vänster och höger, men vi är fortfarande mitt uppe i fiendernas omfång. Och vi kan inte kasta oss undan från fienderna som i många andra spel och få ett lämpligt avstånd till fienderna. Utan vi är verkligen mitt uppe i dem och det gör det hela läskigare. Och The Callisto Protocol, det är ruskigt snyggt. Och med hjälp av den här grafiken så målar de upp ett riktigt skrämmande, klaustrofobiskt spel med miljöer som, ja, de är verkligen skräckinjagande. För överallt ligger det utsmetat blod och döda, deformerade kroppar. Och vi får klämma oss igenom trånga utrymmen som kan vara skapade av lik. Och utvecklarna, de skapar hela tiden en känsla av att man är instängd. Som till exempel när jag kravlar fram genom någon ventilationstrumma eller när det forsar in farliga fiender i ett rum. Samtidigt som alla dörrar helt plötsligt är låsta. Och de blir inte upplåsta förrän Jakob är den sista av dem som är överlevande i det här rummet. Och förutom den här elbatongen som jag berättade om tidigare så får vi också tillgång till ett antal olika vapen. Vissa, det får vi helt enkelt genom att bara spela och komma längre fram i äventyret. Men andra, de är mer eller mindre gömda. Som i varje skrämmande skräckspel så är också ammunitionen begränsad. Men vi kan kombinera attackerna med den här elbatongen och ett eldvapen på ett riktigt snyggt sätt. Ibland så kommer en siktesikon upp på fienden när vi har delat ut x antal slag. Och då kan vi snabbt plocka fram ett eldvapen och skjuta ett skott eller två med hjälp av ett autosikte som då siktar på någon svagare punkt så att det gör mer skada. Och vi behöver reagera snabbt för annars så försvinner det här läget och vi gör bara vanlig skada när vi skjuter de här fienderna då. Och dessutom så har vi en handske som gör det möjligt att använda en form av telekinesis. Och här så kan vi dra till oss föremål och fiender i luften.
och de kan vi sen kasta till exempel på andra fiender, upp mot spetsiga väggar eller in i stora mangelmaskiner, och det blir verkligen som ett riktigt blodregn i det här rummet där vi befinner oss. Det är ganska groteskt. Vi hittar också pengar här och var som vi kan använda i en obemannad 3D-printer för att uppgradera handsken och de här vapnen. Och det kan göra så vi får möjlighet att kasta fiender med större kraft, eller så att lemmar flyger av de här fienderna, eller att vapnen då blir starkare eller får plats med mer ammunition eller ett extra starkt skott. Hur är då fiendevariationen? Jo, men den är faktiskt rätt god. Och här möter vi bland annat fiender som kravlar sig fram på väggar, och de försvinner kanske snabbt för att sen dyka upp precis framför oss. Och andra, de kastar någon giftig gegga på oss. Och så får vi möta riktiga bjässar som är otroligt rasande. Och på både gott och ont, så det finns inte någon fiende jag känner så här riktig hatkärlek till. Ni vet, som i vissa skräckspel där man möter en fiende som man verkligen hatar. Monster som oftast dödar en. Men här så bjuder alla fiender på en sorts utmaning. Men jag slipper den där ångesten av att ställas mot någon riktigt, riktigt svår fiende. Samtidigt som jag blir utan den där skräcken då som infinner sig när jag ställs mot en otroligt farligt monster. Något som det snackades väldigt mycket om innan lanseringen, det var alla olika dödssekvenser. Och ja, Jacob kan verkligen dö på många olika sätt. Ansiktet kan fullkomligt slitas och slås av. Han kan klivas på mitten och dö på alla möjliga sätt, precis som de här muterade monstren. Och på tal om groteska spelupplevelser, så är det något som The Callisto Protocol verkligen levererar. Men när jag dör ibland så händer det att checkpointsen inte riktigt är sådär kompis med mig. Ibland så är de väldigt generösa med checkpoints. Men det finns vissa stunder där jag har uppgraderat mitt vapen, tagit mig en bit fram och sen dött. Och så får jag göra om hela den här processen. Och det har varit lite irriterande, men det förstör absolut inte hela upplevelsen av det här spelet. Och under de 3 första timmarna av The Callisto Protocol så tyckte jag att det saknade lite av så här minnesvärda moment. Jag tyckte att det var ett bra spel, men det saknade såna här sekvenser som man kommer ihåg längre fram om 10 år. Och vid något tillfälle så kändes det lite väl utdraget, som att jag gick från ett rum med fiender, jag fick gå igenom ett trångt utrymme för att komma till nästa rum med fiender som hoppade fram och skrämdes av ordentliga jumpscares. Och den här proceduren upprepades några gånger för mycket. Men sen tog det fart och det bjuds på en riktigt stark skräckupplevelse. Och jag trivs faktiskt med att den här världen inte är öppen, utan vi rör oss hela tiden framåt i den här storyn med möjligheter då att hitta vägar som leder oss till lådor med lite varierande loot, och vi hittar gömda vapen. Men den här berättelsen, den leder hela tiden framåt. Och den här tunga, ilande atmosfären, de här spännande striderna och The Callisto Protocols elaka monster gör det här till en otroligt spännande skräckupplevelse.